För att förstå lite mer om hur grekerna tänkte här om de fyra grundelementen så ska jag visa bland annat med tändstickor och lite vatten och en sten hur man kan begripa mer om det här. Det var ju så att de grekiska filosoferna hade bestämt sig för att allting som finns består av fyra grundelement. Eld, luft, vatten och jord. Och de har sina bestämda platser i naturen och i den här triangeln som visar det här. Och med hjälp av en tändsticka kan man förstå lite grann hur de tänkte faktiskt. För att vi kan jämföra det här med ett V-trä, alltså en bit trä. Och om jag nu tänder den här tändstickan så ser vi ju att alla de fyra grundelementen finns inne i den. För att här syns tydligt ett av grundelementen i alla fall, och det är ju elden. Och den vill hem, den vill uppåt. Och där ser ni också ett annat av de här grundelementen. För rök, det är luft, sa grekerna. Och den stiger också uppåt, dit där den hör hemma. Och kanske om ni har eldat med trä någon gång eller sett när en brasa brinner så kan man höra hur det pyser. Alltså finns det också grundelementet vatten i det här träet. Och när brasan eller tändstickan här har brunnit upp så hittar vi också lite, vad kan det här vara? Jo, det är naturligtvis aska eller jord, sa grekerna. Så i en träbit finns blandningar av alla de här fyra grundelementen. De syns väldigt tydligt när vi tänder eld på tändstickan. Man kan också förklara varför saker och ting flyter och sjunker med hjälp av grekernas modell. För tar vi till exempel en sten som enligt grekerna då är grundelementet jord. Så om jag släpper den här så kommer den sjunka. Och när vi förklarar det, när fysiker nu för tiden förklarar det här, då säger vi att den har högre densitet än vattnet. Men grekerna sa att den vill hem. För den var ju på botten av den där triangeln. Och eftersom vattnet befinner sig ovanför i triangeln så kommer stenen sjunka till botten. Men vi ser också en annan sak som är väldigt intressant, och det är att när jag släpper stenen så bildas det bubblor. Och där sa grekerna det att bubblorna, de är inte tomma, utan de består av någonting som tar plats, nämligen luft. Och sen är det ju självklart varför bubblorna stiger, eller hur? Jo, enligt grekerna så vill de hem. Eftersom de befinner sig ovanför vattnet i den här triangeln.